Trascendental en un clima muy extremo, se agitará en la cita, se prende con un beso sin mirar en un mar, con el beso de la thank you.
Thank you.
Det måste finnas ett annat sätt. Jag tänker på min barn. Snälla. Tänk på min barn. Tänk på min snälla. Någon. Jag hör inte. Det är ett monster. Jag hör inte. Snälla, nej, aha, gör inte. Ja, nej, sluta, nej. Thank you.